sano ayaa ka soo wareegtay xilligii la yagyeelay ururka bayaaminta ee Soomaaliyeed ee ka tirsan xaafadda Kirketop ee magaalada Lishopin ee gobolka Oslo Godland ee waddanka Sweden. Yagyeelintan ururkani waa fikirro isku tagay oo waalideed si ay u unkamaan una xakameeyaan dhaqdhaqaaqa dhalinta iyo dhibaatooyinka ashraxumida intooda badan ay ku dhaqaaqaan. Badbaadinta dugsiyada waxbarasho ee loo geysanayo dhibaatada iyo deegaanka xaafadda ay degan yihiin oo ay ka ciyaareen door muhiima si ay u xakameeyaan khilaafyada kala duwan ee soo dhexgala dadka qaarkood. Bayaaminta waxaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaankan Lishopin ee waddanka Sweden. Xafladdii ay ku maamuusayeen sanad guruhoogii labaad ayaa xaflad aad si xoogay u soo agaasimeen oo aad loola maqsuuday. Habka iyo qabanqaabada isku soo daba rideen oo hool aad u weyn oo dad tiro badan inta halkaasi ay isugu yimaadeen ay aad ugu mustareexeen qaabkii loo soo diyaariyey xafladda. Waxaa guddoomiye ka ururka bayaaminta Cali Cabdillaahi Koraye tan iyo labada sano ururku uu jiraba. Horumarka ururku ku tallaabsaday oo halkaas ay ku soo bandhigeen oo sawir shaashada inta ay ku soo bandhigeen ay ka muujiyeen waqabadkooda bayaamintu doorka ay ka ciyaarayaan hawlaha ay gacanta kula jiraan. Bayaamintu waa mid ay u fureen dadka Soomaaliyeed ee degan xaafadda inuu qof waliba ka qayb qaadan karo reygiisana ka dhiiban karo. Waa ururka qurata ee dhaqdhaqaaqa magaalada Lishopin marka la fiiriyo la oran karo kalin muhiima ayaa uu kaga jiraa waxqabadka deegaanka Lishopin. Mas-uuliyiinta goobta ka soo qayb gashay oo isugu jira sosiaalka, komuunka degmada, sida oo kale dugsiyada waxbarashada maamulkooga iyo bulshada gobolkan Lishopin ee degan ee Soomaaliyeed. Marti sharaf badan oo gacanta u fidiyeen ayaa halkaasi la dhacay qaabka xafladdu ay u dhacaysay, iyadoo qodobada kala duwan halkaasi laga jeediyay la tilmaamayna bayaamintu inay tahay tirig lagu dayan karo iftiin u soo baxay ummada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Lishopin ee bartamaha koonfurta waddanka Sweden. Qodobadii iyo hadalladii halkaa laga jeediyeyna waxay ku bilowdeen sida tan: Och jag kom hit till Sverige 2010. Jag fick uppehållstillstånd efter 6 månader. Sen jag jobbar som modersmålare och studiehandledare i 2 år just nu. Även om jag bor utanför Linköping, men jag är medlem i den här föreningen. Som ni vet, vi är olika. Vi har olika erfarenheter. Vi har olika syn på livet, men om vi har samma intresse, samma språk, samma kultur och tradition, samma identitet, vi kan göra tillsammans något skillnad. Så syftet, alla de som pratade före mig, de nämnde syftet för den här föreningen. Och alla medlemmar av den här föreningen, mest av dem, de är också föräldrar och deras barn går i de olika skolor som ligger i den här 15 området. Så de har samma situationen. De har haft samma situationen i Portland och även i den här i Sverige. Det är inte lätt när man lever ett land som du förstår inte, eller som du har ingen relation när det gäller kultur, religionen, traditionen och utbildningssystemet. Det är inte lätt att leva och också att lyckas samtidigt. Det är inte så. Så vi kan inte göra individ någonting, men som en grupp vi kan göra något bra. Så jag skulle följa att vi kan bo de 4 punkterna. Eftersom jag är i skolområdet kanske jag träffar eller jag vet några behov. Så det är jätteviktigt att jag delar också och ibland lägger till mina åsikter och hör av dem också. Det är jätteviktigt att vi ska ha en förening som kan vara som koordinator i skolan och i somaliska samhället. Det är jätteviktigt. Den här föreningen har många fördelar och en av dem kan vara till exempel om det finns något akut i skolan, om de vill att lämna eller ge något viktig information. Det blir jättelätt att hitta
och samla kanske på några timmar och skicka den här informationen till de andra. Så det är en viktig sak. Så det är, vi är representerade också i alla somaliska samhällen. Den andra sak är ju vi behöver också våra föräldrar att vara aktiva. Jag menar aktiv att de ska vara medvetna var deras barn befinner sig någonstans. Att de frågar dagligen deras elever vad de gjort i skolan. Det är helt klart. Mest av somaliska föräldrarna, de har inget utbildning. De är inte akademiska familjer. Men också, även om du är inte akademik, om du vet hur viktig utbilden är, du kan göra någonting också. Så vi behöver att hjälpa föräldrarna att göra informella möten. Eftersom i skolan hela tiden erbjuder formella möten, till exempel när det gäller utbildningssamtal, föräldramöten och vidare. Men det räcker inte när det gäller behov i våra samhälle. Det inte räcker att de träffar lärarna bara två gånger hela året. De behöver att vara jätteaktiva, att möta hela tiden när de har tid att gå i skolan och fråga klasslärarna och till och med övriga lärarna vad eleverna gjort. Och ibland de kan sitta i klassen. Så vi vill att föräldrarna ska vara väldigt aktiva. Varför jag säger våra föräldrarna? Därför lärarna, de har ett jättestort ansvar. Kanske en lärare är ansvar mer än 100 personer, 100 elever. Så kanske lärarna hinner inte att skicka information vidare till föräldrarna varje dag eller dagligen. De hinner inte. Men du som föräldrar, kanske du har 3 barn eller 5 barn. Så du kan träffa lärarna en gång per vecka. Så det är bättre att du kan satsa och fråga henne. Eftersom det är väldigt medie. Men jag undrar att det är ett system eller ett sätt som kan eleverna kan göra någon framsteg. Eftersom jag kan inte beskriva egentligen mina känslor om det här ämnet på grund av språkbristen. Men det är att jag kommer här framför er och bygga några saker. Annars det blir katastrof. Ni vet till exempel när eleverna får dåliga betyg i skolan, de beter sig annorlunda. De börjar att lura sig själv. De brukar säga att utbildningen är inte viktig längre. Och de börjar ta upp respektera inte föräldrarna framför allt och lärarna. Och de börjar att hata de andra eleverna i klassen. Eftersom eleverna, de som kämpar hela tiden, svarar alla frågorna som lärarna ställer. Och fixar alla läxor eller uppgifter. Så de känner sig inte trygga i skolan. De börjar att göra kanske den linjen för dem att kasta hennes in i fönstret i skolan och allt. Så vi kan få alla de sakerna om vi samarbetar. Det är inte bara föräldrarna, eleverna och skolan, men till och med samhället. Så jag tror inte att svenska familjer kan inte vara på väg för det. Eftersom vi lider i sin verkligheten som en nivå. Men det finns andra invandrare som har lyckats i den här livet. Och de hade barnen, deras barn, de fick jättebra utbildning. Så de andra föräldrarna som var invandrare, jag kan fråga dem hela tiden vad de gjorde och så vidare. Jag kan gå efter invandrare som var lite för den här livet.
Pakistan, both of you are your friends of the other internet. Okay, look at the principles of Somalia, the very same. And I can follow another one of the other ones. But of the other ones, so vi måste jag hoppas att jag tror mest av de personerna som sitter här, de jobbar mest i samhällsfrågor. Så vi behöver också rehabiliteringscenter som alla föräldrarna ska lära sig vad som gäller här. Så det blir lättare att komma över i det här systemet. Jag tackar Sverige-systemet. Det är ett jättebra system. Men kanske alla kan inte vara så bra det här systemet. När man jämför i Sverige i de andra länderna, det är självklart det är jätteliten land, men det finns jättestora möjligheter. Så det krävs för utbildning och passivå i samhället. Tack! Då går ordet till Mohammed Hirsi. Välkommen fram. Det är en dag som har händelse som har
haft den kravet i när nya gårdis skolan på nästa år. Sen vi har bestämt att vi börjar nätvandra. Och vi läckas många olika saker som har gett effekt. Nu vi ska fortsätta tills att det ska bli lugn och ro i Skägertorp. Och vi hoppas alla som bor i Skägertorp att de ska bli bättre i framtiden. Vi hörde att många som har media att det är en Skägertorp, det är inte så bra. Men vi tror det ska bli bra plats eller bra område som vi lever. Vi kämpar på hur det ska bli på bästa bra. Jag hoppas att ni också deltar hur det ska bli bra. Tack så mycket. Tack Mohammed. Nu går ordet till Omar Hassan som ska säga några ord om samhället och om utbildning och så. Jag heter Omar, jag kommer från Rättelsen och Styrelseförening. Jag sitter där som är en styrelseförening. Jag vill tacka er för att ni har bjudit mig. Jag ska framföra till vår styrelse. Jag hoppas att vi ska samarbeta med er. Tack och hej. Nu går vi vidare. Magnus Redin från Moderaterna. Välkommen fram. Tackar. Jag heter som sagt Magnus Redin. Och jag är inte främst här för att jag är med i Moderaterna. Utan för att jag bor i den här bostadsrättsföreningen som finns runt omkring oss. Och jag började nattvandra för snart 2 år sedan och var med ett bra tag och håller på att börja igen. Jag skulle vilja tacka er för att ni har hållit igång verksamheten även när det har varit lugnt. För då finns det en verksamhet när det händer saker. Och det är svårt att starta någonting direkt, så att det är väldigt värdefullt att ni håller igång. Och jag har pratat med styrelsen i vår bostadsrättsförening som lånar ut den här lokalen. Och den här bostadsrättsföreningen, husen runt omkring oss här, byggdes 1966, 1967 och 1968. Och de här husen omkring oss ägs av de som bor i husen. Så var och en som bor här äger en liten andel i den här föreningen. Så det här huset som vi sitter i här som är ganska nybyggt, det är vårt gemensamma hus. För pengar som har sparats undan när vi har betalat av på våra lån genom åren. Och jag berättar det för att göra att ni är lite nyfikna på vad en bostadsrättsförening är för någonting. Och det här innebär alltså att vi som bor här för en lägenhet på en 90-100 kvadratmeter betalar ungefär 5000 kronor i månaden. Och en lägenhet som man hyr är några tusen kronor dyrare. Men här så måste man köpa ett medlemskap i föreningen. Och jag tycker det är lite roligt att berätta om det där. Eftersom det sättet som ni har organiserat er på med ordförande och kassör och sekreterare, det är precis samma sätt som bostadsrättsföreningar fungerar. Och det jag hoppas med det här, den här inbjudan, det är att vi ska få mer kontakt med varandra. Och vi har börjat få intresse här. Väldigt många i våra föreningar är äldre, men ändå ett intresse av att nattvandra. Så jag hoppas kunna få med mer grannar och hjälpa er i er verksamhet. Så det var lite om vad jag hoppas med det här och stället som vi är på. Och tack så mycket för ert engagemang och era vandringar. Ja, tack Magnus. Och nu ber jag Per från OBF komma fram. Thank you.
plan på UV centrum. Så vi kan titta ut över hela Höggetorp, det är en vacker utsikt. Vi ser det över hela Linköping också, för övrigt. Jättekul att få vara här. Vi har ju också ett, alltså jag jobbar ju, primärt så jobbar jag på ABF, men jag är också politiker på fritiden, men jag är socialdemokrat på fritiden och haft förmånen att stödja Bayern Inta i deras fantastiska arbete. Våran nämnd, omsorgsnämnden, har fullständig politisk enighet stöttat ert arbete. Ni gör ett jättebra jobb och vi är jätteglada för det. Det är min fritid, den är lite, ganska liten eftersom jag jobbar väldigt mycket här i området. Vi jobbar väldigt mycket med att stötta våra föreningar här. Det handlar om nattvandringar, det handlar om läxläsning. Vi finns både i våra lokaler, vi finns även i skolan, går vi ner till och hjälper till. Vi försöker också att samla föreningarna, hjälpa dem att hur kan man komma vidare, hur kan man söka pengar hos kommunen för att komma vidare i den svenska byråkratin. För det är mycket papper, det stöter jag alltid på. Det är mycket papper, mycket papper. Det är jättekul att vi kan vara här i den fantastiska lokalen. Här har jag själv varit och hållit studiecirklar i släktforskning, vilket är ett svenskt fenomen där vi håller på med mycket pensionärer. Vi grottar i våra rötter. Men det är jättekul och jag känner ju många av er, träffar jag ju på dagligen här. Jag ska inte börja räkna upp era namn för att då glömmer jag säkert någon. Det är risken, det finns det. Men vi samarbetar väldigt bra. Ni finns i våra lokaler och vi samarbetar jättebra. Och jag tycker ni gör ett fantastiskt jobb. Det finns många andra somaliska föreningar som gör det också. Och det är jätteviktigt att fånga upp alla ungdomar. Vi har ju haft en väldigt mediaframgång med våra romer som finns i våra lokaler. Men det är väldigt viktigt att inte glömma bort de somaliska ungdomarna också. För de måste vi också hitta aktiviteter för. Och det är inte bara ungdomar, vi måste hitta alla. Barnen, ungdomarna, även de gamla. Vi fick senast som förra veckan en propå om pensionärer, somaliska pensionärer som inte känner att de har någon riktig föreningstillhörighet och vill träffa landsmän, men de är inte med i någon förening. Då ska vi försöka hitta en mötesplats. Kom upp till ABF så kan ni träffa, så kanske ni kan gå med i någon förening. Ni kanske kan gå med i Bayern Inta, ni kanske kan gå med i... Det finns flera mycket livskraftiga somaliska föreningar här. Jag har varit med och startat 3 fotbollslag i den här stadsdelen bara på ett år. 2 av dem är i alla fall livskraftiga fortfarande. Och de gör jättebra jobb. För de gör att ungdomarna gör bättre saker än att sitta vid centrum. Just nu håller vi på med diskjockeygrupper, vi håller på med teatergrupper för ungdomar, somaliska ungdomar, så att de gör något bra istället för att stå i centrum. Sen är föräldrarna jätteviktiga, att föräldrarna tar sitt ansvar och säger att ni ska inte gå ut och vara där ute. Men det är inte så enkelt alla gånger, det vet vi alla. De går ut ändå, även om ni inte vill det. Så jag är jätteglad att få vara här tillsammans med er idag. Och har ni några frågor till mig, kom gärna fram och prata med mig. Många av er känner jag redan, så att, men tack så mycket. Tack så mycket Per. Nu vill jag att Kajsa Andersson, rektor för Fältuppskolan, kommer fram och säga några ord om inledningen på skolan. Vi har ju jobbat ganska hårt tillsammans under den här vårterminen och många av er har också gått på den läxhjälp som Per nämnde här som vi har haft på måndagar och torsdagar. Och ni tog också upp det här med läxhjälp. Möjligen skulle vi kunna samarbeta med föreningen, hur uttalar man det, Bayern Inta,
och Skäggetorpsskolan genom att utöka vår läxhjälp. För det allra bästa för oss vore om vi kunde ha läxhjälp måndag, tisdag, onsdag och torsdag. I nuläget har vi 2 dagar i veckan. Vi räknar med att Rädda Barnen ska kunna hjälpa oss på onsdagar nästa termin också, och vi ska fortsätta samarbeta med ABF. Men vi kanske skulle kunna få till ytterligare en dag tillsammans med Marianita. Det vore väl en helt stor hand. Sen jobbar vi också på att få mer aktiviteter på fritiden, på fritidsgården och allaktivitetshuset. Och där skulle jag vilja att ni ungdomar kommer att prata med mig lite vad ni skulle vilja ha. Vad skulle ni somaliska ungdomar vilja ha mer av på fritiden? Och vad finns det för aktiviteter som ni skulle vilja delta i? Vi har också lite pengar på skolan som handlar om skapande verksamhet, som till exempel bild och musik. Och jag satt och pratade på maten med en kvinna som talade om somalisk dans. Vi kanske skulle hitta sådana aktiviteter som vi skulle kunna vara med på. Och sen har vi också annat som kan göra att skoldagen blir lite längre, men som inte bara handlar om skola utan kanske också lite om fotboll och sånt, utan att det är krav varje dag. För vi tror att det är viktigt för man ska lyckas med sina studier att man också mår bra och får göra roliga saker på fritiden. Jag är jättetacksam för att komma hit. Nattvandringen är fantastisk. Jag skulle också vilja nattvandra, men jag bor lite för långt bort. Jag kanske ska titta om jag kan köpa en lägenhet i bostadsrätts föreningen är mindre som jag kan övernatta på i veckorna, så jag slipper åka till Söderköping varje dag. Men det blir en senare fråga. Tack snälla för att du kom hit. Tack Kajsa. Nu vill jag att Åsa Svensson, chef för modersmålsundervisningen, kommer fram. Hej allihopa! Jag heter Åsa Svensson och är ansvarig för modersmålsundervisning i hela Linköpings kommun, där somaliska är ett av de största språken. Jag har sammanlagt 70 lärare i 40 olika språk. Och det är en fantastisk verksamhet, och vi har många elever här i Skäggetorp som går på modersmålsundervisning varje vecka. Och vi vet, vi har några av mina modersmålslärare här ikväll också, Skäder bland annat, som pratade förut. Och vi vet att språket är en nyckel till framgång. Och få möjlighet att lära sig sitt modersmål än mer och samtidigt utveckla det svenska språket är en framgångsfaktor. Och jag har jätteduktiga somaliska lärare. Och under våren så har vi fått in många nya elever, och jag har fått rekrytera fler lärare. Så snart är nog den somaliska gruppen störst när det gäller mina lärargrupper. Och nu har vi snart sommarlov, men sen i höst drar vi igång igen på nytt och ser fram emot arbete. Och jag vill också tacka att jag fick komma hit idag. Och det har varit jättetrevligt, och jag vill tacka för den goda maten. Mycket gott. Tack! Tack ska du ha också. Svetlana, som har kämpat för sina elever, väldigt engagerad. Vad jag ber henne att komma fram. Nu blev jag förvånad. Verkligen. Jag släpper mig heter jag. Här är mina härliga ungdomar. Några stycken av dem. Jag saknar några stycken. Och verkligen beklagar att de inte är här idag. För att det är viktigt för dem. Det var en fantastisk tid som jag hade tillbringat med er i undervisningen. Vi har kämpat med matematiken väldigt mycket, NO, svenska, men i andra ämnen också. Och jag vill bara önska er lycka till med framtida studier. Och vill bara att ni har i tanke att allt är möjligt. Lita på er själva. Ni kan ju verkligen bara om ni vill. Och Adersai börjar. Intresse, och det är det ni hade. Och ni har fantastiska föräldrar som bryr sig om er. Och det hade jag sett. Det var jättetrevligt att samarbeta med föräldrarna. Tack, tack för maten och tack för att ni kom.
presenter och diplom här. Några är inte här som Stefan sa, några här. Jag vill att Handi ska komma fram och prata till eleverna. Några ord. Vi bor så i Sverige och vi kämpade så mycket i skolan och vi tackar världens bästa lärare i sitt land och Silvia och Kärken Silvia. Tack Andy, varsågod att ta emot. Tack. Suad Abdirahman, varsågod att komma fram. Sudah bersedia kami sokai juga ni. Soalan sekarang ni, awalnya kami bergoni, kami berjuang.
لكن ما تحفل الورد يوني شلون الورد الورد التعيوية فرم تيتي كريم اللي تقنا وكيم اللي تقنا انا اينا لك عيد قلين ادبا لبكم اللي تقايا هرين قصي والأهم على سيد طلاب صلى الله لسيدو انا قام نسيب ورية ان شاء الله ادبا سيدو Vad skulle föreningen? Ayan är här. Välkommen. Jag ska inte säga mycket, utan det jag vill säga först och främst är tack er för att ni bjöd oss in. Och det är roligt att ta det här. Det är första gången man har pratat så många som älskar man från Polen. Våra förening har ju funnits två och ett halvt år rättare sagt. Vi har faktiskt startat en lokal i Lampås. Och den har ju varit aktiv nu ett antal år. Vi har ju över 60 medlemmar, kvinnor framförallt. Och det största var ju behovet som vi har sett av. För att mammor hade frågor. Vi har ju kommit och diskuterat här. Det handlade om barn, det handlade om myndighet och det handlade om allt. Så det var ju på grund av det som jag har startat. Och den är ganska stort. Och det blir mer och mer. Vi har ju många som är medlemmar. Jag har med mina vår sekreterare, Kassorska. Vi ser fram emot att samarbeta med alla föreningar. Vi samarbetar med ÖBF också. Så jag är inte så mycket förberedd att säga mer än så. Jag vill bara presentera mig och säga tack. Tack. Tack Arjan, från Somalisk kvinnoföreningen. Nu vill jag att Silvia ska säga några ord. Och kom fram. Hej, och jag har inte förberett mig särskilt mycket på det här, men jag vill bara säga ett par saker, och jag vill bara hålla med föregående talare, va? För det första, tack i Europa för en fantastisk fest att vi får komma hit. Och sen att jag har haft turen och möjlighet att jobba med många av era barn och ungdomar på Sjöngetorskolan. Och det har varit tre fantastiska år med de här eleverna. De har jobbat så hårt och så mycket och de har kommit så långt. Så att jag vill bara önska dem all lycka till i framtiden. Och som Svetlana sa tidigare, att tro på er själva och kämpa. Kämpa hårt, för ni kommer att lyckas. Tack. Tack Silvia. Tack ska du ha. Nu väntar jag lite fika. Lite goda saker. Jag skulle bara säga några ord som slutord då. Och det är för att vi alla bor i Linköping, Östergötland, Sverige. Vi alla tillhör samhället. Vissa av oss har precis nyligen kommit. Vissa av oss har bott här något länge som jag och alla andra. Men vi har ansvar för varandra. Och det ansvaret vilar på varje individ. Och det är hur vi behandlar varandra oavsett från vilken kultur man tillhör eller från vilket land man är ifrån från början. Men nu är det Sverige som gäller, för vi bor här. Vi tillhör svenska samhället. Så jag önskar ungdomarna lycka till. Utbilda er, som alla mina strättlärare och Silvia och alla andra har sagt. Det finns möjligheter i det här landet. Utbildningsmöjligheterna är de mest fantastiska i det här världen. Så lycka till, och vi hoppas att ni får jobb och att ni får bra positioner i samhället framöver. Och vi i den här föreningen, begär inte föreningen, vi kommer att fortsätta arbeta för de här frågorna. Integration, arbetsmarknad, utbildning och även hälso- och sjukvård. Det har vi inte nämnt så mycket, men det ingår också i det program vi har. För vi vill ju att våra medborgare ska må bra och liksom ha bra hälsa. Tack för att ni har deltagit och tack för att ni har kommit. Och lycka till med er allihopa med livet och allt. Tack.